Sandra Krantz tillbaka i Allsvenskan. Hur känns det att spela i gröna Dalkvårdströjan i Allsvenskan? Jo, det känns bra. Lite konstigt att inte ha röda kläder på sig, men det känns helt okej. Ja, du kommer från Falköping när man har spelat där hela karriären tidigare och anslutit nu till Dalkvårds under sommaren. Ja, det har jag gjort och jag trivs väldigt bra och tjejerna är en väldigt gott gäng och vi har bra sammanhållning, så det känns bra. Tuff första match så kommer in och spela mot Malmö som är regerande svenska mästare och leder serien. Vad har du att säga om det? Ja, det var väldigt tufft var det, men det, samtidigt det är ju lika bra att komma in i en sån här match och få känna på hetluften direkt. Och jag tycker vi står upp bra faktiskt idag. De får ju två riktiga skitmål om man får säga så. Alltså, det är en liten touch och det, våra målvakt har inget att göra på de målen tyvärr. Men vi står upp bra och vi skapar lite chanser också. Känner du själv att du har kommit in i det fullt ut? Att du är med i träningen på rätt sätt som du känner att du vill vara? Ja, alltså det känns ju bättre och bättre. Jag har ju bara tränat med tjejerna i 3 veckor men, och sen har jag inte spelat fotboll under sommaren. Men jag känner att det kommer mer och mer och ju mer träningar jag gör desto fler eller mer kommer in i det. Då kan vi räkna med att det blir mål från Sandra Krantz under höstsäsongen för Dalkvårds. Vi kan väl hoppas det i alla fall. Tack. Tack.